Hon hotade mig med något vasst föremål. Jag kan inte säga exakt vad det var, men en jävla skänning är vad det är. Jag vet inte hur man ska förhålla sig till det. Hotar du mig? Okej, men då trappar vi upp någonting. Nu har jag fått nog. Det ska du ha jävligt klart för dig. Örjan, har du hört uttrycket tänka efter före? Nej, nej, vad menar du med det? Så, nu vet vi vad vi har varandra, va? Nu vet du det. Gul folkvagn, ser du? Då snabbar vi oss på. Du måste lära dig att dränera din ilska. Varenda gång du känner den här ilskan välla upp inom dig.